Hur mycket pengar tjänar man på YouTube? Snart 250 000. I den här videon tänkte jag visa er vad man kan tjäna på YouTube och vad det är som avgör om man tjänar mer eller mindre. När du ser den här videon kanske du lägger märke till att den här kanalen har färre än 1000 prenumeranter. Vilket innebär att jag inte kan tjäna en enda krona på den här videon. Så varför ska du lyssna på mig då? Jo, jag har faktiskt en kanal på engelska också som under de senaste 5 åren har skrapat ihop 10 miljoner visningar. Humble brag. Det jag kommer gå igenom i den här videon är alltså vad man kan tjäna på de videoannonser som YouTube spelar upp före och ibland under videorna. Det finns ju också andra sätt att tjäna pengar på sin YouTube-kanal som betalda samarbeten eller sponsrade länkar och så vidare. Men i den här videon pratar vi alltså annonsintäkter. Som du får genom att gå med i Googles AdSense, alltså deras partnerprogram. Det kluriga med att få betalt i antal visningar, eller i att förklara hur mycket man får betalt, är att det inte finns en bestämd summa per visning eller per 100 000 visningar. 2 videor med lika många visningar kan tjäna in olika mycket. Jag ska visa ett exempel. Detta beror på flera olika faktorer. Du får mer betalt om tittarna kollar klart på annonserna eller klickar på dem. Du får olika mycket betalt beroende på vilken typ av kanal du har. Alltså vilken nisch eller vilken genre du sysslar med. Detta beror på att olika annonsörer annonserar i olika typer av videor. Är din video längre än 8 minuter, då kan du lägga in fler reklampauser eller fler annonser. Vilket såklart genererar mer pengar. Och ytterligare en faktor är vilket land dina tittare kommer ifrån. Tittare från till exempel USA genererar mer pengar än tittare från Danmark. Så med allt detta i bakhuvudet, låt oss ta en titt på vad jag har tjänat på olika videor. Vi kan se här att jag har dragit in snart 250 000 under en livstid. Men vi kan också se att det började någonstans 2019 ungefär. Så på 3 år. Om vi anpassar här 2019. Så. Alltså, ja, 240 000 senaste 3 åren. Så det är ett snitt på 80 000 per år. Vilket är bra för någon som har ett heltidsjobb vid sidan. Om vi börjar med videos med ganska få visningar så ser vi här att en video med 2600 visningar har dragit in 53 kronor. Här har vi en video med 28 000 visningar, vilket inte är jättemycket, men det är okej. Och då ser vi att det har dragit in 2000 kronor. Så det är ändå bra. Om man tänker att en video tar kanske 2 timmar att göra totalt med att spela in och redigera, då är det en timlön på 1000 kronor. Här har vi en video med 30 000 visningar. Vi kommer ihåg att den förra med 28 000 hade dragit in 2000 kronor. Här har vi då 700 kronor. Så det är skillnad. Här är en annan video med 30 000 visningar. Och den har dragit in 1000 kronor. Så då ser ni vad det skiljer sig. Här har vi en video med 250 000 visningar. Den är också 23 minuter lång, vilket innebär att man kan ha fler annonser. Och då har den dragit in 5000 kronor snart. Och här har vi ännu en video med 250 000 visningar, men den är bara 6 minuter. Så då kan man inte ha annonser mitt i. Den har ändå dragit in 6000 kronor. Bra jobbat! Och sen här har vi en video med 400 000 visningar. Och den har dragit in nästan 12 000 kronor.
Så, nu har ni fått en liten inblick i vad man kan tjäna på YouTube. Prenumerera gärna på kanalen så att jag kan tjäna pengar även här.